mammor som heter Rosanna, Elin och Vanja. Och vi ska prata om olika förlossningar och upplevelser av hur en förlossning kan vara. Och ni tjejer, ni har ju ganska olika typer av förlossningar. Och jag skulle vilja börja med att ni bara berättar om hur er förlossning var. Vanja, du får börja. Ska jag börja? Ja. Jag inleder. Jag hade en magiskt fin förlossning, måste jag säga. Den var helt fantastisk. Jag födde med planerat kejsarsnitt. Det var viktigt för mig. Så att det var någonting som jag hade planerat själv och även jobbat för. Men var det något för. Önskat eller var det medicinskt? Nej, det var önskat. Okay. Var det, absolut. Så att, och det blev en väldigt bra lösning för mig, eller för oss, för vår familj. Så att jag är nöjd med det. Det var en väldigt härlig, fin upplevelse. Elin? Ja, min förlossning startade med vattenavgång mitt i natten. Utan verkar. Och så ungefär 20 timmar senare då, så kom verkarna. Och då hade jag verkar 26 timmar innan förlossningen började. Eller innan hon var ute, mitt barn. Och det var en långdragen förlossning, men jag längtade ju till en ny förlossning nu, så hemskt kan det inte ha varit. Och jag är så glad för epidural och allt det här som faktiskt fanns under den tiden. Som gjorde att jag orkade med och hålla ut. Och Rosanna, hur var din förlossning? Jag blev igångsatt. För att jag hade jättemycket fostöten. Jag fick sina cytotec, och då tror jag att man får ha 8 doser typ varannan timme. Så jag fick alla 8, 16 timmar, och det hände ingenting. Och sen så fick jag någon typ gelé av något slag, och då kom det igång. Och då gick vattnet, och sen så bara sa det pang, och så gjorde det skitont. Och sen så fick jag epidural, och sen... Jag tror att det gick mellan typ 2 på dagen, så var han ute klockan 12 på kvällen. Så det gick ganska fort, men jag krystade väldigt länge. Okej, okay. Ja, det var väldigt olika upplevelser. Då undrar jag lite, blev det som ni hade tänkt er, eller vad känner du, Rosanna? Nej. Kunde du föreställa dig att det kunde gå till så här? Nej, alltså jag tänkte ju innan att så här... Det är bara inställning, och att det gör inte så ont, och folk bara så här gnäller och har sig. Så att det var lite så här slap in the face, att det, ja. Alltså det gör ju ont liksom. Ja. Och sen så hade inte jag tänkt att jag skulle bli igångsatt heller. Fanns det liksom det var... i din värld ens att det skulle hända? Nej. Jag tänkte ju att så här, jag skulle resa in med bilen och jag skulle ha märkar och sådär. Ja. Men så blev det inte. Det var bra ändå, men inte så som jag hade tänkt mig. Nej, men du kan ändå acceptera att det blev så. Ja, absolut. Precis. Ja. Och Elin, vad känner du då? Jag hade egentligen byggt upp det här under flera år, för jag har alltid längtat efter att föda barn. Så jag hade tänkt att jag inte skulle ha epidural, och jag lustgas vill jag nog haft. Men det blev nog inte som jag trott. Nej, för det tog ju ganska lång tid för dig. Ja, så jag var extremt trött, och när jag väl fick bebis på mitt bröst så ville jag inte ha henne. Nej. Jag var så, jag vill sova, bort från mig. Och epidural är jag jätteglad för att jag tog. Ja. För det var som gud. Ja, men du känner ändå inte att det var hemskt? Och, nej. Utan du kan också acceptera att det blev som det blev. Ja, jag är bara glad att allt gick bra med mig och med mitt barn. Och Vanja, du har du fått vara med och bestämma. Ja, precis. Ja. Så fick jag som jag ville. Så att, men jag hade liksom inga vänner som hade gjort planerade kejsarsnitt egentligen. Så att jag visste inte vad jag skulle förvänta mig. Och det är inte heller så att jag hade lust att bildgoogla kejsarsnitt. Det kände jag så här, nej, det vill jag inte göra. Sen fanns det informationsfilmer på Danderyds sjukhus som man kunde titta på. Så jag tittade lite grann på. Men så att jag visste inte riktigt. Jag hade ju läst på jättemycket. Alla som vill ha planerat kejsarsnitt är ju extremt pålästa ofta. Så att jag visste på ett ungefär, men jag hade liksom ingen som kunde berätta det känslomässiga för mig. Och sen är ju alla olika. Så att det blev... jag visste inte riktigt vad jag skulle förvänta mig, helt enkelt. Men, och då kanske du inte tänker heller att...
Vad synd att det inte blev så här. Eller? Nej, exakt. Där vet man ju lite mer vad man får, om man säger. Så att då har man ju inte riktigt samma... ja men precis, surprise moment att oj, det blev ingenting. Det som hade kunnat bli min surprise var ju om mina verkar hade kommit igång. Då hade jag ju gjort mitt snitt tidigare och din tidigare. Men så att det gick ju precis som det skulle och det blev väldigt bra. Liksom. Vad var det som gjorde att du ville bli snittad? Det var framförallt två saker. Dels så kände jag mig inte 100% trygg i förlossningsvården. Den känns underbemannad och... Jag tycker också att det känns lite märkligt det här att man kommer in i den här viktigaste stunden i sitt liv och så ska man samarbeta med människor man aldrig har träffat. Och man vet inte om man klickar. Och sen om man gör det känner man, men gud, du är helt magisk. Och så slutar ditt pass och då ska jag ha mitt barn. Och, jag vet inte, jag tyckte det kändes jobbigt. Och så. Sen vet jag att barnmorskor överlag gör såna insatser konstant för kvinnor att man ofta känner sig väldigt trygg. Men den största grejen var ändå liksom rädslan för förlossningsskador. Så att det var liksom det som sedan många, många år tillbaka har gjort att för mig har en vaginal förlossning aldrig liksom varit ett alternativ egentligen. Vi har fått en ny liten gäst här i panelen. Det är Wolf som inte ville vara utan sin mamma. Så han får vara med. Hörrni, det här med förlossningsbrev är ju någonting som man ofta pratar om. Var det någonting som någon av er skrev? Rosanna, skrev du ett brev? Nej, men vi var hos MVC. Och hon, barnmorskan då, skrev ner lite önskemål och så. Så att jag skrev aldrig någonting. Men ni hade ett samtal om... Ja, men det var ingen som uppmärksammade det på förlossningen sen. Vadå, vad ni hade skrivit i det här brevet? Ja. Varför skriver man det då? Eller varför? Nej, det var märkligt. För hon hade ju skickat in det, för hon skrev ju det på datorn så att det hamnade som någon typ av i min journal. Och en av de grejerna var till exempel att vi inte käkade gluten. Och då så här, det var ingen som visste det när vi skulle sjuka sen. Eller så här, jag ville inte ha epidural och så här. Det var ingen som hade koll på någonting. Det är tråkigt då. Men, ja, men det var ingen som såg det, verkade det som. Men vi skrev det. Ja. Och Vanja, skrev du något till? Nej, alltså man gör nog inte det när man ska föda med planerat känsla. Så att jag gjorde, det var inga brev där. Nej. Där är allting väldigt mycket enligt PM och... Jag tror inte att jag får önska. Jag vill gärna att kirurgen ska ha rosa handskar. Och jag vill... Men det jag kunde ju välja musik och sådär i liksom operationssalen. Jaha, ja. Men det hade jag säkert kunnat liksom önska redan innan. Men det gjorde jag inte. Och de hade ljuvlig musik. De hade någon såhär lite löka, lugna favoriter. Och jag såg ingen Justin Bieber och... Nej, det var lugnt och härligt. Men det var ganska så skönt att vara lite så här lökig lounge-musik. För det blev så väldigt avslappnat av det. Ja, det blev liksom inte så här... Liksom... Men får du upp barnet på ditt bröst sen oavsett? Den ute? Ja, de höll ju på att greja där. Det sitter ju ett skinka över så man inte ser riktigt vad som händer. Och sen känner man att det buffas lite. Och sen så sa de typ, grattis! Och så vruff, så dras det upp en bebis ovanför skinket. Och så las han på mitt bröst. Okay. Så att, ja. Så att det får man. Ja, vad härligt. Elin, hur var det för dig? Skrev du något brev? Det var nog samma som för Rosanna. De skrev på, eller hos barnmorskan där. Och det ingår ju i ett av de här barnmorskebesöken. Ja, faktiskt, det var väl ett av de sista någon gång. Vad man har för förväntningar inför förlossningen och men jag ska faktiskt följa med i journalen. Ja, jag trodde ju att jag ville bada i badkar och sådana saker. Och så det som är så här då, att det är ingen epidural. Men nej, det ändrar ju sig när man kommer in. Man vet ju inte vad man har att komma till. Men såg de ditt brev? Ja, för de visste väldigt gott att jag inte ville ha epidural. Hon sa det att... jag tycker du borde ta det så du får vila och sånt. Men då lät det ju som om man hade läst det. För det kan ju vara svårt att... Även om man har massa förväntningar och man tänker att man kan förmedla det när man kommer in, så kan det ju faktiskt vara svårt att göra det. Att man har så ont eller att man är så upptagen av någonting annat. Att det faktiskt är skönt att det är nedskrivet. Definitivt. Men du Vanja, jag tänker, du visste ju om vilket datum du skulle föda på. Det visste ju inte ni andra. Eller ja, du visste ju det några dagar innan. Ja, men det tog ju 2 dagar innan han kom. Så att jag trodde att jag visste. Men du fick ju ändå ett datum. Och det var ju, du visste ju länge vilken dag du skulle föda. Hur kändes det att liksom gå och veta att den här dagen kommer jag få barn?
Alltså det är ju jättemärkligt. Ja. Ja, det är det. Man, liksom, man vaknar den här liksom förlossningsdagen och det är bara en vanlig dag. Ja. Man har ju inga verkar och sånt där, utan det är så här, man gör sig i ordning, man packar sin väska och säger ja, 11:15 då är det bebis då. Alltså det är jättemärkligt. Ja. Det går, jag undrade om det skulle ha någon negativ inverkan på min upplevelse att jag inte får känna den här processen, kroppsliga och fysiska. Men det gjorde det ju inte. Alltså, man får ju barnet liksom. Ja. Nej, men så det, bara det. Det räcker gott och väl liksom, för att gagna för en bra upplevelse. Men så det var ju lite märkligt, man sitter där i bullen liksom och på väg till sjukhuset och vet att så här, nu snart är det barn och nu liksom, det är ju väldigt lugnt allting. Ja, det är jättekonstigt. Och just när man rullas in i operationssalen, då är det liksom 30-40 minuter sådär tills dess att man har sin bebis, det vet man. Ja. Och den största delen av den tiden går ju åt att sätta någon liksom infart och bedöva. Och själva liksom utplockandet, det handlar väl om någon kvart från det att liksom kirurgen kommer in till stället att du har din bebis på bröstet. Så det är jätte... Och sen är det ganska mycket tid även efteråt. Men då har man ju någonting helt annat att fokusera på. Du får ju upp bebisen på bröstet. Ligger man Men jag tänker det är ju väldigt sällan också som en förlossning startar så här. Utan det blir ju ofta en successiv start. Så att det är ju inte som i som amerikanska filmer att vattnet går och pangverkar och så åker man under föder barn. Det är väldigt få som gör det. Så man, det tar ju tid. Vilken vecka blev du snittad i? För det man gör väl innan? Man gör innan, men de försöker ju lägga det så långt bak som möjligt om man säger. Så nära liksom riktiga BF som möjligt. För att barnet ska hinna få så mycket tid i magen. Som det bara går. Så att det var 2 dagar innan mitt riktiga BF-datum då. Ja, det är tätt inpå. Hade du blivit akutsnittad annars eller? Ja, hade jag fått verkar innan då åker man in och så gör de det. Ändå liksom på samma ställe och så förmodligen hade det blivit. Men du var inte rädd för att sätta igång innan att verkarna skulle komma eller vattnet skulle gå? Jo, det var jag. För så ville jag ju inte liksom att det skulle bli. Nej. Men jag visste ju, det enda det som var viktigt för mig det var att jag skulle få mitt planerade snitt. Så att skulle verkarna sätta igång så skulle jag ändå få det. Så jag kände mig jättetrygg i det. Jag kunde vila i det och jag hade ju, det tar mig en halvtimme till sjukhuset. Så att jag bor ju inte i någon liten ort där det tar liksom 2 timmar att ta sig. Så jag kände mig väldigt trygg. Och jag visste inte om det var en jättestor flytning eller vad det var som kom. Ja, nu kommer jag lämna ut Niklas lite grann här. Så jag vet bara att han trodde att han inte levde. Och sen var det väl det här, det var så stort, nu ska jag få mitt barn. Det är liksom, nu är det en kvart kvar, så nu är ingen här. Det var så mycket känslor.